Shana llegaba. Hey, Greta. Ya tú revisca la caída de Corayoma. Benson del Regno Ojitaos. Ya vi. Ok, mire. Duska Regna. O vi con Merayomase. O sen. Dumostejitaos. Ok. Ya comerá trekna o niska yo mayer. Ok. Taller. Nyus, cabice. Nyus, tuher. Vasca y ahora. Mai, fincinta. Vahenda. Ya comer ti. Rörden. Ya ser novo. Ну, я ваш по что? Де. Я хитта да дей, Джордж. Я скакол хер, ва де финс. Де ноган трет, он сонт. Я скакола. Я хар хитта дей. Sus junta du hitat mig så snabbt. Du kan komma ut från här. Jag har hittat dig redan. Okej. Karin, jag ser dig. Jag trodde inte att du ska hitta mig så snabbt. Ja, jag är så duktig. Jag hittade dig så snabbt. Okej, kom ut från här. Okej, Emily, jag kommer ut. Fortsätter jag. Jag går vidare. Jag ser någonting. Det är något annat färg. Hej, vem är här? Kom ut. Du är så snabbt. Okej, kom ut. Vem är du? Ja, Emily, du har hittat mig. Det är jag. Greta. Okej, Greta. Kom ut också. Ja, jag kommer, Emily. Det var inte så många. Mina vänner. Så jag redan hittat 4 stycken. Jag trodde du kommer att hitta mig först. Ja, det tar lite tid. Men i alla fall, jag har hittat dig. Ja, okej. Kom ut. Jag kommer. Ja, det är jag. Okej, vad roligt att du är på båten. Det var en bra idé. Ja, det var en bra idé. Jag trodde du ska inte hitta mig. Okej, men jag kan inte komma till dig. Jag kan inte simma. Du simmar jättebra. Så kom här. Okej, jag kommer. Jag trodde jag har hittat alla. Nej, Emily. Vi saknas någon. Ja, vem saknas?
Okej, jag ska titta. Nu jag förstår. Ja, det är Lena Lam som saknas. Okej, jag ska gå hem och hitta henne. Ja, men vad tycker ni? Varför? Nu, vad ska jag göra? Jag ska gå och hitta henne själv. Själv, ja. Men jag redan var här. Okej. Ah, nej, jag har hittat dig. Du var sist. Kom ut, Lena. Okej. Oj, Emily, du var så duktig på att hitta oss. Ja, Lena. Men det var inte så lätt. Men senare, jag kunde hitta alla. Du är duktig, Emily. Tack. Så jag hoppas att ni kan spela mer kurragömma. Okej. Nu ska vi gå hem, ja? Så ser vi till alla. Hej då!